Låter det bättre nu? Vad bra, vi börjar lite grann och så fixar det här sig allt eftersom. Jättekul att få komma hit och träffa er, och Borås ligger ju sådär väldigt smidigt nära från Stockholm och så här. Och här så ska vi ju fatta viktiga beslut som sades här lite senare i partiet, och vi ser ju verkligen framåt att få komma till just Västerås. Vi vet att det fungerar utomordentligt väl när vi kommer hit. Vi befinner oss ju i en väldigt spännande situation i partiet just nu, där vi har gått ungefär ett år sedan föregående val. Valet 2010 som inte blev precis det vi hade hoppats. Vi hade spänt bågen lite högre, nådde 5,6% som ni vet. Och vi har jobbat nu intensivt ett år med att försöka dra upp planer för framtiden, hitta vägar framåt när det gäller att göra Kristdemokraterna tydliga för fler människor än vad som hittills vi har kunnat nå fullt ut. Och vi har ju haft en ganska lång process där vi har funderat omkring hur kan vi uppnå en större tydlighet omkring politikens innehåll. Ibland så har vi upplevt lite till mans att människor i allmänhet möjligen kan ha en vag föreställning om oss. En del sorterar bort oss redan på förhand för att man gillar inte det vi står för. Och har man inga fiender kommer man inte få några riktiga vänner. Så att det ska vi ha respekt för. Men vi behöver naturligtvis också hitta några tydliga skäl för människor att faktiskt rösta på Kristdemokraterna. Och vi har haft en lång tid en sån här eftervalsgrupp som har klurat på varför gick det som det gick, hur planerade vi, hur fullföljde vi valrörelsen. Vi har haft en remissomgång i hela partiet där vi har utvärderat, vi har haft ett antal rådslag, och så hade vi ju ett riksting i somras när vi bestämde oss för ett visst fokusområde. Och det området handlar om barns och ungdomars uppväxtvillkor. Det här kom ju inte till av en slump, utan det har ju varit väldigt mycket funderande omkring vad ska vara det som vi särskilt vill att människor ska förknippa med Kristdemokraterna under de kommande åren. Och vi landade på barn och ungdomar, som sagt var. Är det här viktigt? Ja, alla vi som sitter här inne är nog överens om att det här är jätteviktigt. Här kan vi få in väldigt många av de frågor som är kännetecknande för Kristdemokraterna. Sånt som rör familjepolitiken, möjligheten för föräldrar att kunna bestämma själva om hur barnet tas om hand under de första viktiga åren, att åstadkomma rättvisa mellan familjer och valfrihet för familjer att själv kunna välja det som passar de egna barnen bäst, eftersom vi tror att det är föräldrarna som vet det. Bättre än kommunalråd, bättre än till och med socialminister, föräldrarna vet bäst själva, de känner sina barn bäst. Och därför är ju familjepolitiken någonting som är otroligt viktigt för oss. Men det räcker ju inte, utan det handlar om fler saker. Det handlar om värderingar i samhället som helhet. Och där har ju vi någonting unikt att bidra med som bygger en politik utifrån de kristna värderingarna. De värderingar som har legat till grund för vår del av världen under ett par årtusenden och som säkert kommer att kunna klara av att möta verkligheten under några mandatperioder till. Det här är värderingar som står sig och som ju spelar en väldigt stor roll för samhällsbygget som helhet. Hur det här ska fungera, hur vi ska förhålla oss till varandra som människor. Och vi tror ju att vi, likväl som vi i trafiken till exempel håller oss till vissa trafikregler, så behöver vi också normer och värderingar för att samspelet i ett större sammanhang ska fungera hos människor emellan. Här kan vi få in frågor som rör skolan, ett område som vi väl är några som tycker att vi har tappat en del på. Inte minst så är ju Folkpartiet har varit jätteduktiga på att muta in det här, och en del talar om Folkpartiet som ett enfrågeparti som ägnar sig åt det här. Men det känns som att vi har tappat en del mark och behöver ta tillbaka en del på skolområdet. Inte bara när det handlar om en skola som förmedlar kunskap, utan också just normer och värderingar för livet. Här kan vi också, som jag sa, få in värderingar, familj, skola, men också annat, sånt som rör det civila samhället. Det som finns mellan oss som enskilda och det offentliga. Det vi ju, ni vet, liberaler och socialister ser ju gärna oss som
enskilda personer, socialister gärna som ett stort kollektiv, men liberaler som fristående atomer, medan vi kristdemokrater ser människan som gemenskapsvarelse som söker sammanhang och som växer när vi finns i ett sammanhang. Och vi vill ju gärna betona det här med det civila samhället, föreningar, kyrkor, samfund, sånt som uppstår utan att det fattas några särskilda politiska beslut, men ändå företeelser som kan må väl av en offentlig verksamhet som stödjer på olika sätt för att det hela ska fungera på bästa möjliga vis. Barn och ungdomars uppväxtvillkor, är de viktiga sådär överhuvudtaget? Ja, det är de ju förstås. Här talar vi om våra minsta, de som verkligen är beroende av vuxenvärlden. Spelar det någon roll för framtiden? Ja, vi vet ju att det spelar en otroligt stor roll vilken trygghet vi kan skapa för barnen under de första åren, för hur man ska utvecklas längre fram och för hur samhället ska te sig om vi ser 10, 15, 20 år framåt. Så spelar det en jättestor roll om vi kan skapa förutsättningar för en trygg uppväxt. Och utifrån det här så har vi landat på barns och ungdomars uppväxtvillkor. Finns det någon som bryr sig om det här? Ja, det tror vi ju. Barn och ungdomar själva rimligen borde vara intresserade. Föräldrar som funderar väldigt mycket omkring de här frågorna. Far- och morföräldrar, lärare, ungdomsledare, vare sig det handlar om idrottsklubben eller scouterna eller vad det nu kan vara, ser att det finns en del mer att göra här. Vi lever ju i ett Sverige där vi kanske aldrig har haft det bättre. Nej, vi har aldrig haft det bättre materiellt någon gång. Men ändå så är det ju så att vi inte lyckas ge de allra bästa förutsättningarna för alla barn. Om vi tittar på statistiken som visar hur många barn och ungdomar som är beroende av antidepressiva läkemedel till exempel, så är det förfärande. Eller om man ser på barn som har en vilja, eller ungdomar kanske man ska säga, som vill eller umgås med självmordstankar. Eller de som har ett självskadebeteende, alltså man skär sig själv för att det är lättare att hantera den smärtan än den som finns inombords. Det finns någonting bortom det som vi gärna talar om i andra sammanhang, arbetslinjen och att vi ska komma i arbete och så här. Men det finns någonting annat som handlar om relationer oss människor emellan, som är bortom kronor och ören, som handlar om helt andra och mjukare värden, som vi kristdemokrater ska stå för. Och det här tror ju vi är någonting som vi ska arbeta med under de kommande åren. Vi kan göra det på den kommunala nivån och i lokalavdelning. Vi kan göra det på distriktsnivå i landstingssammanhang. Vi kan göra det på den nationella nivån och i alla sammanhang driva de här frågorna. För det är ju först när vi drar åt samma håll allesammans och jobbar med samma typ av frågor och frågeområden som det kommer att bli tydligt för människor vad det är som vi anstränger oss omkring. Och vi vill ju att det ska vara så att människor så småningom kan säga att barn- och ungdomsfrågor, det är kristdemokraternas område. När man ser en kristdemokrat så ska man förknippa oss med barn och ungdomars uppväxtvillkor. Och det här är någonting som jag tror är otroligt betydelsefullt. Det här innebär förstås inte, om nu någon sitter och tänker så, att vi kommer att lägga ner planer på att förbättra för äldre i Sverige när det gäller omsorg och sjukvård, eller att vi kommer att avstå från att driva ekonomiska förbättringar för pensionärer, eller att vi kommer att strunta i infrastrukturprojekt eller annat. Men när vi själva får välja så vill vi att vi ska jobba tydligt med de här frågorna. Om man tittar lite tillbaka och funderar på hur har det gått? Hur har det varit nu? Vi kom i regeringsställning 2006 efter att ha varit i opposition under en förfärlig massa år. Så är det klart att det påverkar ett parti. På något sätt så är det ju så att det är bekvämare att vara i opposition och man kan fila på sina egna formuleringar, texta sina egna plakat som man står och håller upp, och man behöver inte riktigt stå till svars för det som man driver blir inte praktisk verklighet.
Men politik handlar ju om att faktiskt förändra verkligheten för människor. Det är det som är själva idén, att vi ska komma till en sån position att vi kan förändra. Och nu har vi suttit i regeringsställning på den nationella nivån under 5 års tid. Under de första 4 åren så kommer nog att då arbetade vi utifrån det valmanifest som vi presenterade inför valet 2006, då som vi kallar för garantibeviset. Vi sa att det här är vad vi kristdemokrater garanterar att vi kommer att arbeta för under den här mandatperioden. Och när vi tittar tillbaka på det där så kan vi se att 93% av det som vi hade i det garantibeviset har vi antingen kunnat slutföra eller påbörjat genomförandet av. Vi lyckades ganska bra under första mandatperioden. Och då finns det skäl för oss att fundera på varför är det så att folk inte får upp ögonen för kristdemokraterna? Varför är det så att inte alla är kristdemokrater? Det är ju ännu några som inte har hunnit bli det. Men vi behöver klura mycket på hur vi presenterar vår politik och hur vi förpackar den på ett bättre sätt så att vi blir mer attraktiva för fler. Jag ska återkomma till det lite senare. Vi hade ju också ett valmanifest nu inför valet 2010. Och när vi tittar på det där så kan vi hittills se att vi kan bocka av 20% efter det här första året. Men vi har mycket jobb kvar att göra innan vi kan säga att vi når upp, om vi ens gör det, till samma nivå som vi hade i valmanifestet för 2006. Där är det svårt att säga annat än att vi har lyckats väl. Även om vi når 100% så nådde vi 93%, och det tycker jag är vackert så. Vi behöver bli tydligare så att människor ser vad är det som kristdemokraterna brinner för. Vad är det som kristdemokraterna kämpar för? Och vi har ju prövat att till exempel inför den budget som man nu behandlar i riksdagen, inför de förhandlingar som vi hade mellan regeringspartierna, att peka ut några områden som var särskilt prioriterade för oss kristdemokrater. Och vi sa att det är 3 områden som vi särskilt kommer att betona överlägg. En av dem handlar om att förbättra sjukförsäkringen. Att se till så att människor inte hamnar mellan stolarna, utan att den här försäkringen faktiskt fungerar på ett sådant sätt så att det fångar upp de enskilda människor som tyvärr inte idag har fått den hjälp som de skulle behöva. Och förändring av sjukförsäkringen, den stora reformen, var helt rätt och riktig, men det är bara att konstatera att vi nådde inte ända fram. Vi upptäcker brister och de gäller att se till så att vi förbättrar. Och vi presenterade ett mångpunktsprogram som vi ville genomföra tillsammans med de andra partierna i regeringsställning. Och vi nådde hela den vägen och lite längre än så faktiskt. Så nu har vi alla förutsättningar att vi får ett bättre fungerande system från den 1 januari. Och då är jag otroligt glad och stolt. Ett annat område som vi prioriterar handlar om ekonomin för barnfamiljer med små ekonomiska villkor, alltså som lever med små ekonomiska marginaler. Och vi pekar ut bostadsbidraget som en bra metod för det, eftersom det träffar väldigt många av de barn, ja, det träffar de fattigaste barnfamiljerna per definition. Och det lyckades vi åstadkomma stora förbättringar också som gör att för en tvåbarnsfamilj så handlar om 425 kronor per månad. För en trebarnsfamilj 600 kronor per månad. Och det är ganska mycket pengar. Och den tredje punkten handlar om pensionärerna. Och det sa ju vi då att vi ville genomföra skattesänkningar för alla pensionärer. Där hade vi emot oss en trilskande ekonomisk verklighet och så gjorde att utrymmet för de förbättringar som vi då ska komma minskade en hel del. Men också 3 andra partier som inte ville göra det. Och vi nådde inte hela vägen, men vi nådde likhär att vi kunde åstadkomma förbättringar för de pensionärer som har de allra sämsta villkoren. I regel kvinnor över 85 år som inte har tjänat ihop tillräckligt många pensionspoäng. Och som ju får rejäla förbättringar genom den här förbättringen som vi gjorde. Och som kommer att träda kraft då från 1 januari. Det här var ju 3 exempel på områden som tycker jag väl passar in i det som vi vill att kristdemokraterna ska vara. Alliansens tydliga sociala röst. Sjukförsäkringen, förbättrade ekonomiska villkor för barnfamiljerna. Ni känner igen diskussionen om barnfattigdom och så. Och förbättringar för pensionärerna, inte minst de som har små ekonomiska villkor.
Och man kan också se att om ni kommer ihåg ingenting från den här kvällen, så minns bara den här siffran, som för övrigt är två siffror. Men att av de pengar som i den här budgeten går till hushållen, så går 98% av pengarna till de 30% av människor i Sverige som har de sämsta ekonomiska förutsättningarna. 98% av budgetens pengar riktade till hushållen går till de 30% i vårt land som har det sämst ställt. Och det är liksom en klockren fördelningspolitik som gör att vi även i ett kärvt ekonomiskt läge lyfter personer som har de minsta ekonomiska villkor. Och det här tycker jag är jätteviktigt och bra för vår del. Nu ska